this come from? Ja, okej. Hej och välkomna till dagens webbinar. Vi ska gå igenom lottning och sen ha lite frågestund. Hoppas det finns några frågor. Lottning, ja. Då går man till registrations. Och jag tänkte vi kunde börja med att titta på den här filtreringsfunktionen. Här kan man ju filtrera då på en grupp. Till exempel pojkar 15. Flickor. Det är alla de grupperna som man då har i sin tävling, på sin tävling. Nu är jag i demomiljön om ni undrar. Man kan lägga till två grupper. Ja. Så listas de här direkt. Man behöver inte trycka apply eller någonting sånt. Utan direkt när man lägger till en filtrering så filtrerar de. Och då kan man ju, om man har hållit på ett tag och filtrerar, så kommer man tillbaka. Tänker man, oj, har jag bara 200 tävlande eller vad det nu kan vara man har filtrerat. Men då använder man den här checka-funktionen, reset all filters, så plockar den bort. Så man ser alla tävlande igen. I den här demomiljön är det ju jättemånga. Vi har 904 tävlande i den här. Sen har vi advanced options. Och då till exempel, som jag tycker är ganska käckt, man kan filtrera på grupper med till exempel en. För dem måste man ju göra någonting med. Vi har en tjej här i U11 som är ensam. Ja, då måste vi ju flytta henne. Ska vi titta på hur man flyttar då? Det finns ju lite olika sätt, men vi kan markera. Och så går vi ner hit. Move. Och så kan vi plocka upp då den gruppen vi vill flytta henne till. Det finns en jäkla massa, förlåt, skräp. Men vi väljer en grupp här. Och så trycker vi next. Då får man upp hur den gruppen som vi flyttar till ser ut. Och hur den gruppen som hon lämnar. Det var inte så bra att välja den minus 48, för det var tydligen inga i den. Och så trycker man då move registration så flyttar de. Men jag kör close och gör så här istället. Att jag tar bort filtret. Och så säger jag, jo men jag vill flytta henne till den här gruppen. Då kan jag kopiera det namnet. Och så tar jag henne då som är ensam. Trycker move. Och så klistrar jag in det namnet här. Trycker enter. Och sen next. Då ser jag att det är noll här och sen är det här en grupp med som var 4 before move och 5 efter move. Och sen kan man ju klicka i här att man ska notifiera dem. Men det har de ju lagt in en kostnad på om man vill skicka sms till exempel. Så, tog det en liten stund och så är hon då inflyttad i den här gruppen. Om man tänker sig att när vi har stora grupper med flytande viktklasser, då vill ju att de ska sorteras efter vikten.
Då kan man ju trycka på sortera här. Så sorterar den efter vikten. Men man kan också använda den här under advanced option. Och sortera sort within group. Och trycka på measured weight. Då kommer de här grupperna att sortera på invägd vikt. Nu är det en del här som inte har någon vikt, men de som har vikt har blivit sorterade ut efter vikt. Då har vi gått igenom lite flytt. Ska vi ta och lotta en kategori då? Ja. Lotta den här gruppen, flickor U11 minus 40. Trycker vi create bracket och så väljer vi vårt svensk judo-paket. Här i början så väljer vi vilken matta vi vill att den ska ligga på. Gör vi lottningen. Den kan få ligga på matta 1. Nu använder vi inte Academy-funktionen så den kan vi hoppa över. Här är vilken scoreboard. Det här är ju default inställt. Rounds per match, vi använder alltid bara en round. Och sen tiden här då. Vilken tid har vi i U11? Vi har väl 2 minuter, va? Och sen kan man ha en annan estimerad tid. Hur lång tid det tar. Det tar ju lite tid för folk att komma upp på mattan och så. Så att, det kan vara 3 minuter där. Scoreboard settings är standard. Om man inte vill ha en annan färg på bakgrunden till exempel. Här bör vi ställa in samma tid som där uppe. Det är om man vill ha en annan för finaler och sånt. Man kan också välja att det ska visas klubblogga istället för flagga, vilket är praktiskt på svenska event. Mm. Och sen gör vi create bracket. Då ser vi, poppar upp ett litet meddelande här, one bracket created, och den här symbolen har ändrats från blå till grön. Och vi kan klicka på den för att göra view. Kan vi se hur den har blivit lottad. Vi kan också ändra på den här lottningen. Trycka på edit. Och då kan vi plocka bort härifrån. Om vi till exempel har klubbar som ska mötas i första matchen. Så kan vi låta dem där vara kvar. Och så kan vi dra ner dem hit om vi vill ha den här ordningen istället. Och så sparar vi. Så har vi fått en annan ordning. Och så får vi göra redraw utefter den sid vi har skapat. Kan den inte...
Ska vi inte se den nu då? Ja, vi får gå tillbaka hit då. Så. Där är den nya lottningen då. Ska vi gå tillbaka till registrations och till exempel göra några fler. Här kan man ju då sortera också på vilka de olika storlekarna på grupper. Alla som är round robin, alltså de vi har, alla de grupper vi har lottat kan vi hitta här. Vi tar och lottar en grupp till lite snabbt. Så. Låt oss då säga att vi har en i den här gruppen. Vi kan ta den här Ginger Kim igen. Hon ska inte ligga där. Hon ska ligga i den här gruppen. Då kan vi flytta henne. Vänta, vi gör så här. Jag kopierar namnet här igen. Flytta henne till den gruppen. Då blir det 3 kvar i den och det blir 4 i den nya gruppen. Så. Men då ska vi se hur ser det då ut i den lottade. Ja, då ligger hon i de här matcherna. Och i den här gruppen är hon borta. Vi kan lotta en hel radda batch lotta. Om vi säger att vi ska ta alla flickor. Nu har vi filtrerat 37 grupper, så vi tar en liten mindre grupp här. Om vi matar in U9 här så har vi 3 grupper. Ja, den är ju redan lottad. Kanske var dumt, ska vi välja en annan. Man kan ju filtrera bort de som inte har brackets så slipper man se de som inte redan är lottade. Så, nu har vi 6 grupper här som... Det var en hel del ensamma i den gruppen. Det var ju inte så bra. Här har vi lite mera. Kan man göra så att man
Väljer alla. Så kan vi plocka bort de som är ensamma. Så. Och så kan vi göra batch create. Alla de grupperna. Och vi säger 4 minuter. Vi gör inga ändringar. Här kan man göra ändringar utefter hur man vill att lottningen ska bli. Men då lottar den alla dem. Så får man ett meddelande. Vi kan ju nämna det att det är här man ställer tiden för varje kategori. Så i det gamla systemet UDCI så gjorde man det på ett annat ställe. Så det liksom blev samma för alla. Här ställer man det varje gång man lottar, så måste man komma ihåg och bestämma tid. Och vilken matta de ska landa på. Då är det en fördel att lotta alla U13 samtidigt eftersom de ska ha samma matchtid. Så behöver man bara fylla i det en gång. Ska vi ta någon mer? Vi har några större. Här har vi en lite större kategori. Så vi kan titta på hur man flyttar finalmatcherna när man har lottat. Vi skapar den här också. Vi ser. Här lägger vi den på tatami 1. 4 minuter. Great. Så. Då står det ju här uppe då. Tatami 1. Det är 12 deltagare i den här kategorin. Vi har en final här och sen har vi återkval. Då har jag visa det igen kanske. Jag väljer matchen genom att markera den. Och sen trycker jag på den här add selected match to new block. Väljer jag en annan matta för den finalen. Då ligger den här finalen på matta 2 nu. Om vi går hit till bracket och schedule så ser vi att det ligger en finalmatch här på matta 2 och de andra matcherna ligger här på matta 1. Man kan ju också skapa olika block i systemet. Så man kan ju skapa ett finalblock så drar man alla matcher dit. Och sen får man bara komma ihåg att uppdatera scoreboarden till att använda finalblocket istället för huvudblocket. Det är också ett väldigt snyggt sätt att separera tiderna så att man får ett dynamiskt schema som funkar hela dagen oavsett om man kör flera olika block. Vi tittar här då, om man vill flytta kategorier mellan mattorna kan man göra edit schedule och då kan man flytta dem. Man kan också flytta inbördes ordning här. Och så måste man spara. Hur många gånger har jag inte gjort det här och glömt att spara? Ja, det är först när man sparar som man får en uppdatering på tiden. Man kan också visa extended info där så ser man hur många matcher det är så att man parar ihop dem något sån här lika. Vi kanske ska nämna tidsinställningen när vi ändå pratar om schemat.
Ja. Det som styr blandningen av matcher, den hittar man under schemainställningar under administrationsverktygen. Jag ska kanske välja svenskt. Schemainställningar. Längre ner. Där. Och enligt den rekommendationen vi har fått av Smoothcomp efter att ha testat lite grann under hösten förra året, så ställer vi in att den försöker lotta eller blanda så att spelare får 5 matcher mellan första, andra, tredje, fjärde, femte matchen. Det finns alltså inga vilotider i systemet, utan systemet. Men på slutet av dagen så kanske inte finns tillräckligt många pooler, eller om man har en liten kategori eller för många matter, så kör det ihop sig lik för basket. Men har man bra med matcher och kategorier på matterna, så funkar det alldeles utmärkt. Och här kunde man alltså välja minuter, men det rekommenderade att ha antal matcher. Ja, schemaläggaren funkar mycket, mycket bättre för oss med matcher istället för minuter. När man hade minuter var det en match som var snabbare än från början, så skiftade runt. Skiftade den in andra matcher då för att fylla på. Vi behöver inte spara. Vi ser. Vi tar, nu har vi den som är. Vi kan. Låt oss säga att det här inte är herrar, utan vi ser det här som en flytande vittklass med många i. Så låt oss säga att vi vill plocka 4 matcher och göra en, eller inte 4 matcher. 4 tävlande och göra en lottning på dem. Flytande vikt. Markera dem och lotta. Nej, du trycker på flytta. Flytta. Längst ut. Och då kan vi göra en ny grupp här och kalla den för H. Minus, eller vi brukar ju bara säga H, säg H01 då. Det här är första klassen för herrar. Så, och så flyttar vi. Nu ska vi se att den tog vägen. Den hamnar längst ner. Allra längst ner. Ja, yes. Oh, perfekt. Där. Så då har vi gjort en plockat ut en grupp ur en flytande viktkategori. Och så skapar vi den då, precis som på vanligt sätt. Vilken matta? Vi kan välja en annan matta för en gångs skull då. Och så minuter. Det är viktigt att ändra till samma här. Vi vill inte ha en annan tid på slutspelet. Vi kan också nämna det när vi är i den här vyn. Om det finns en person här i herrar 1D plus 100 som har Nacka Dojo överstryket, och står det Dynamix under. I vissa tävlingars inställningar så krävs det att man är tillhör en registrerad klubb för att få tävla. Så då kan man som arrangör tillfälligt godkänna en aktiv att de tillhör den klubben. Så om vi klickar på Yoda Skywalker där på namnet, då kommer man in på den personen. Då ska det finnas. Det var typiskt. Det här är en BI-person, så de har en affiliation-team där som inte vi använder, därför det var utropstecken på den. Ja,
Är det en person som inte är godkänd i sin klubb så finns det en knapp här som heter att arrangören kan godkänna klubbtillhörigheten för tillfället. Och då funkar det att lotta in dem korrekt. Då står du rätt i listorna. Är inte den här membership? Nej, nej. Nej, det är något annat. Mm. Det finns en knapp som heter att arrangören kan godkänna. Mm. Här kan man även skriva kommentarer som syns utåt i anmälningslistan på en person. Eller när coachen har gjort det så kan man gå in och ta bort det om man inte tycker att den ska synas. Vi kan se om vi kan nollställa filtret här. Och så kan vi söka på den här H01 som jag precis skapade. Här. Vi kanske inte vill att den ska heta H01. Då kan vi trycka på den och så kan vi skriva, byta namn. Den ska heta Mix istället. Så får vi spara namn. Och om vi jämför med det gamla tävlingssystemet så var det ju jätteviktigt att man hade exakt rätt namnstandard på alla klasser för att automatisk tid och sånt skulle fungera. Här kan vi sätta exakt vad vi vill på klasserna. Precis. När vi väl skapar dem, ja. Och om vi går till tävlingsträdet här då så ser vi att nu har vi fått några flera den här H01 kategorin mix har hamnat här på tatami 3. Ja. Jag känner att jag har bockat av de grejer som vi... Jag kan ju nämna en sak, den här tidsuppskattningen här är i UDCI så var man tvungen att lägga på tid för att det liksom stämde aldrig riktigt med vad, när det skulle vara slut. Så då la man på en halvtimme, en timme. Här i det här systemet så har jag märkt att man kan nästan våga och dra bort en halvtimme på de här preliminära tiderna och ibland kanske med 45 minuter. Så att man liksom tänker på det här. Det är någonting man får känna in lite grann när man har kört lite tävlingar var man lägger. Man kan ju även skruva på den här beräknade tiden och sänka den med några sekunder så får man också önskad effekt och få en mer tillförlitlig schema. Men det går inte över de tiderna som står där om det inte händer någonting. Alltså någon blir skadad och man väntar på ambulansen och sånt där. Utan tidsschemat är riktigt, riktigt pålitligt. Ja, det är ju den tiden som man ställer in vid lottningen här. Ja. Estimated time per match. Och det är den man kan gruva. Där kan man sätta 4,5 minuter om man vill få en annan tajtare schema så att säga, som avspeglar verkligheten bättre. Sen uppdateras ju schemat dynamiskt på den tiden som tävlingen tar. Så du kan hela tiden följa både som tävlingsledare, operatör och coach och aktiv och åskådare när saker och ting ska vara färdigt och när du ska upp på mattan och så. Det är väl inte så mycket mer att tillägga på lottningen. Nej, några frågor? Förlottning. Vi får välkomna Göran. Hej Göran. Tackar. Nattning av barn tog lite längre tid än väntat. Så kan det vara. Några frågor och funderingar? Massor, men jag misstänker att vi måste sluta för midnatt. Ja, jo, men lite tid har vi för frågor. Vi har tänkt att ha en frågestund. Jag har fått lite frågor hur man stryker någon. Och det kan man ju ta här då. Om man ska stryka Grace till exempel. Nu är hon godkänd. Det är en grön bock där längst bort. Vi trycker på den. Så blir hon röd och då kommer hon inte lottas med. Om vi vill att hon ska försvinna här helt härifrån så kan vi kasta henne då, den röda symbolen i en liten papperskorg. Då är hon borta. Då, om man då vill ha tillbaka henne eller undrar vart tusan hon försvann
så finns hon här uppe på, i den här papperskorgen med tre slängda. Och då kan vi återställa henne om vi vill det. Jag kan ju tillägga där att gör man detta så förverkar man den krediten som den aktiva har kostat arrangören. Så det bästa är om man har satt upp sitt event så att de aktiva själva kan avregistrera sig så sent som möjligt. För går de själva in och gör det från sin egen profil eller coachprofilen så får arrangören tillbaka sin kredit. Så och delitar man här så sker det inte en automatisk återbetalning, vilket det kan göra om man har satt upp eventet som sådant att de får en återbetalning eller en refund på sin startavgift om de gör det själva. Så det finns ett incitament att de faktiskt ska göra det här själva åt båda hållen, då kan man ge tillbaka. Jag vet att när jag har strukit folk manuellt för att de inte vill eller kan eller orkar, så har jag inte betalat tillbaka hela beloppet. Jag har dragit av 20 kronor för att kompensera för krediten som går åt då. Men man kan göra manuella refunds också om det är någon som, om det är efter de här datumen man har tillåtit den typen av återbetalning av anmälan. Så nu är hon ju tillbaka där. Och om vi nu inte vill att hon ska vara röd så får vi godkänna med den bredvid. Det har jag också gjort några gånger och tryckt på den röda fast jag egentligen vill godkänna. Mm. Kan jag också nämna det att det finns ju en som godkänner anmälan och en som godkänner betalning. Oftast är systemet inställt på att om du trycker på betalning så blir den automatiskt godkänd. Det är samma sak om de betalar med ett kreditkort eller kontokort för sin anmälan, så blir de automatiskt betalda och godkända och kan bli lottade. Använder man en annan betalmetod som vi till exempel gör på våra distrikt, så har vi pokaljakter och då betalar klubban in på postgiro som man gjorde förr i tiden. Och då har vi talat om att det blir automatiskt ställt som godkänt och betalt, även fast de inte har betalat. Och så får man sitta och kolla efterhand då, som jag gjorde för att klubbarna faktiskt har betalat till arrangören. Fördelen med kortbetalningssystemet är ju att återbetalning och allting som sker automatiskt om man sätter upp eventet på rätt sätt. Men sen om en person blir skadad eller diskad under pågående tävling så är det inte lika smidigt. Vi håller på och lobbar för att vi ska få en bättre funktion lik den vi hade i Judoshai med Hans Ukemake. Om du går in med flickor i U11 med minus 40 kilo där som är lottad och klar. Den här. Ja. Det finns inget bra sätt att stryka någon när tävlingen pågår. Utan den personen som blir skadad eller blir diskad kommer ju inte få dyka upp på mattan och då får motståndaren gå upp och ta emot poängen helt enkelt. Alternativet är att man lottar om och skriver ner poäng och alltihopa och gör om alltihopa. Men det tar en kvart 20 minuter för den som sitter bakom spaken och löser det. Så där hoppas vi få till en bättre hantering likt den vi hade i Judoshai. Där man enkelt kunde bara bocka i att den här personen fått Hans Ukemake. Det satte man ju även om de var skadade. Då försvann ju matchen i systemet. Du kan gå in och ta bort matchen. Om du vet med dig vilken match som ska köras så kan du gå in och sätta en poäng redan på den innan. Så dyker den inte upp på tavlan. Då kommer de inte heller upp på mattan. Och det gör man genom att gå till scoreboard här då? Mm. Och då öppnas det scoreboarden i webbläsare. Det är inte samma fönster som du håller på med nu, så kan du gå in och sätta att Martin vinner matchen på Ippon. Men oavsett så är det ju viktigt att domarna då talar om att det ska vara en diskning, om det nu är en diskning, vilket inte alltid händer. Men det är en annan problematik, har ingenting med systemet att göra. Och då är den matchen avgjord, då kommer den inte dyka upp i systemet. De kommer inte bli kallade till den, kommer försvinna från startordningen och alltihopa. Så det är ett sätt att lösa det.
Kan jag nämna det att jag kommer hålla en hands-on workshop i samband med judofestivalen och Budo Nord, där vi kan ha lite mer uttummande frågestunder och gå in och titta på saker och ting och testa och labba och latcha. Vi kan ju gå igenom det här med livestreaming till exempel. Det är lite svårt att gå igenom på ett webbinar. Ja. Man ställer in telefonerna och sådär. Ja, ska vi öppna upp för frågestund då? Valfria frågor. Ja, du måste så du göra. Ja, jag ber om ursäkt eftersom jag kom lite sent, så att jag känner att jag har inte alls trängt in i det här. Men vi ska ju ha en liten tävling, VG-serien, den 7 maj. Så att då får jag anledning att ringa dig och ringa er och tära er ordentligt inför det, misstänker jag. Helt okej. Men det som är lite fräckt med det här systemet, om man får säga så, det är ju att vi kan ju hjälpa till. Jag antar att det är Martin Hylander som sätter upp eventet för det. Det har jag också förutsatt, ja. Fast jag har inte frågat honom. Nej, men just för jag vet att jag har hjälpt honom att skapa VG som en arrangör. Precis som vi har gjort upp i Värmland och Örebro, så vi har oavsett vilken klubb som arrangerar våran distriktstävling, så sätter jag upp tävlingen. Okej. Ja, men förnämligt. Så det enda du kommer behöva göra är att göra lottningen kanske, och placeringen av mattan, och skulle det vara ett problem så kan du be Martin om hjälp. Han behöver inte ens vara på plats, eller mig eller Jeanette. För det som vi behöver vara inbjudna som admin i systemet. Vi har även att om tävlingen arrangeras under Svenska Judoförbundets federationsplattform, så kommer både jag och Jeanette åt tävlingar som inte är lokal admin på, så kan vi hjälpa till även på dem. Så man kan sitta och jobba flera samtidigt, och vi tar Budo Nord som ett exempel, som i år kommer bli ganska stor, tror jag. Där planerar de att ha 6 tävlingsmatter. Och då kanske det är lite mycket att en person sitter och lottar och sköter allting. Och då kan man dela upp det. Men jag tar hand om seniorerna, du tar hand om U18. Och så jobbar man med varsin dator. Och så kan man jobba parallellt i systemet med varsitt konto i ett event. Och det eventet innehåller ju massa saker. Så det är massa mer i den organisationen som behöver komma åt information om vad folk har för t-shirtstorlekar och matpaket och läger. Och kan man se till att bjuda in de som ska vara ansvariga för de olika momenten. Och så kan de gå in och sortera ut sin information samtidigt. Så länge de har en internetuppkoppling så kommer de ju åt allting. Så det är väldigt, väldigt flexibelt. Ja, det låter fantastiskt. Och jag tror att det är väl så att det är först när man ska arrangera som frågorna dyker upp. Ja. När man står där inför. Ja, så är det. Ja. Men det som du ser här på skärmen är ju anmälningslistan till tävlingen. Och har folk anmält sig i rätt klass, och ni ska, låt säga att ni ska ha flytande viktklasser, du sorterar på vikt och sen pluttar du i dem du vill skapa i en flytande pool, eller om alla ser rätt ut så är det bara att liksom bocka i och trycka skapa bracket. Det är lite annan terminologi som inte är vana i det här systemet, i och med att det inte är judo från början. Så när vi säger pool så säger de bracket. Ja men det lär vi oss. Ja, så det. Och sen gäller det bara att komma ihåg att man pluttar i tiden. Matchtiden ställer man varje gång man lottar. Så lottar man en pool i taget så måste man ju dubbelkolla tiden på varje pool man gör. Men om man vet med sig att man ska göra alla U11 samtidigt, då pluttar man i alla U11-kategorierna. Filtrerar ut alla U11. Och så markerar man välj alla. Så. Och så skapa massgenerera tävlingskläder, om man har det på svenska. Och då gör man det en gång per kategori. Så får man de inställningarna man vill. Och så placerar man på matta. Och sen kan man flytta om schemat om man vill göra om det. För det är inget problem att liksom flytta
detta tävlande. Jag menar, när vi kör VG-serien, vi har ju sagt att det, vi lottar ju inte enbart efter åldersklass. Nej. Utan vi tar även hänsyn till tävlings, hur mycket de har tävlat, om vi känner till det, och bälte. Så att vi försöker få alla så att alla får bra matcher. Om du går in i en av de poolen där du har lottat där, Jeanette. Om du går in i den där visa tävlingsstället, så du kan gå tillbaka ett steg. Låt säga att ni har lottat allting, och så upptäcker ni att innan det startar, givetvis, så upptäcker ni att helskott här Grace är upp där. Eller Emilia Walters där. Hon ska ju fan inte vara där. Då kan man markera som hon är där, och så kan man tala om att hon ska flytta. Okej, just det. Och så väljer man vart man vill flytta henne till. Då väljer man en befintlig registrering. Ta vilken som helst, det spelar ingen roll i det här fallet. Väljer du next. Då får du upp frågan. Hur vill du hantera den här flytten? Då har du hennes avgående kategori och hennes ankommande kategori. Då kan du välja att du vill flytta ut henne och behålla lottningen. Vilket vi aldrig gör, utan vi gör en read. No player keep seed. Utan vi gör ju en redraw. The bracket. Och skulle hon då flyttas till en pool som också redan är lottad, då får du en likadan drop-down-ruta i den här FU18-40-rutan då. Och så kan du i ett svep lotta om båda kategorierna. Och sen är ni ready to go. Okay. Förutsatt att ni inte har satt igång. Har ni satt igång, då får man göra som även man gjorde i judokär. Då fick man liksom dokumentera vilka matcher som har gått. Och så fick man liksom skriva ner det, och så ta bort lottningen och så göra om alltihopa. Tar man bort lottningen, alltså delitar bracketen, då försvinner den ju från mattan och mattschemat. Så här gör kan man ens, delete bracket. Så det får man också med sig. Om vi trycker delete här nu och den ligger på en matta, då försvinner den ju från mattan. Och då hoppar ju schemat runt. Men gör du bara en sån snabb omlottning av poolen, så ligger schemat kvar. Så du kan givetvis ta bort bracketen och så flytta om folk och så skapa en ny. Men då får du tänka på att schemat behöver ses över. Och om du sätter här Ginger Kim där, som är överst i U1152 kilo, om du bockar bort henne som godkänd. Om hon inte står som godkänd, även fast hon ligger på rätt ställe, så kommer hon inte bli lottad i poolen om du skapar bracket. Okej. Du måste vara godkänd. Du behöver inte ha betalt, men du måste vara godkänd. Och du som tävlingsarrangör kan bocka i och göra en admin pay. Ja, men de vet jag har betalat in på ett konto. De swishade mig här för 10 minuter sedan. Då kan du sätta att den är betald och blir automatiskt godkänd. Eller så kan du säga att de ska lösa betalningen senast måndag. Och så sätter du okej, bara du behöver inte sätta betalningen. Då kan du följa upp det. Då ser du att de här är ju inte, de betalar inte på tävlingsdagen, men de är godkända. De har tävlat, men då kan du gå in och göra en uppföljning och se att de faktiskt betalar. Som arrangör, jag tror jag aldrig har fått så bra intäkter sen vi gick över till småkamp. I och med att det sköts mer eller mindre automatiskt, eller? Ja, det sköts. Alltså, du får inte vara med om du inte betalar. Innan så var det ju alltid några som flög under radarn, och vissa kanske till och med satte det i system. Om man ska vara lite krass. Och nu är det ju... Sen är det också så att alla tävlingar som görs under federationsplattformen kan ju också förbundet stoppa från att anmäla sig till tävlingar om man inte sköter sig. Det är ju det här att man ska ha fullgjort sina plikter mot förbundet. Om man inte gjort det, så får man ju inte, då blir man ju spärrad i systemet, och då kan man inte anmäla sig till tävlingen. Så det finns många funktioner som är väldigt, väldigt trevliga eller otrevliga beroende på vilken sida man står på. Nej, men det ska bli spännande. Jag är glad om jag bara lär mig de mest elementära. Jo, men grejen är att det här systemet är tänk inte judo-shiai överhuvudtaget. Jag tror vi som har jobbat mest med judo-shiai, vi har nog haft störst utmaning att komma in i smooth-comp-tänket. De klubbarna och föreningarna som har kört igång med smooth-comp som inte håller på med judo-shiai har inte haft några större bekymmer. Nej. Alltså vi körde över 20 tävlingar förra året i detta. Vi hoppade på det här, vi gjorde första tävlingen i juli förra året. Och vi har över tusen registrerade judoka i systemet. På nästan 100 klubbar.
Så det har funkat riktigt, riktigt bra. Sen har vi haft lite små, vi har stött på lite grejer och vi har lärt oss massa under vägen. Men jag tror, om man jämför med tidsramen vi hade när vi började trycka ut Judo CI, där fler och fler arrangörer körde Judo CI, så hade vi ju en ganska stökig framkörning i alla fall de första 3-4 åren innan liksom det började bli riktigt bra. Och här har vi liksom kommit till samma punkt på mindre än ett halvår. Så det är en väldigt stor skillnad. Jo, det vore ju inte konstigt om det är lite barnsjukdomar när det ska appliceras till judons värld. Ja, men så är det. Mm. Och vi är många gamla hundar som ska lära oss att sitta på ett annat sätt. Ja, men det har gått förvånansvärt fort och det har varit förvånansvärt lite, vad ska man säga, gnissel, om jag får uttrycka mig så. Jag hade förväntat mig att det skulle bli lite, vet, att de som är riktigt inbitna i judo kär, men vad ska vi ha det här? Men alla jag har pratat med har sett hur mycket mer du får ut av det här systemet jämfört med Judo CI. Och då har användningslista och allting. Du har statistik, du har betalning, allting finns. Det är liksom en komplett lösning. Du har den absolut enklaste livestreaming-lösning jag någonsin har sett. Jag har testat de flesta olika sätt att streama judo på. Och det här är busenkelt. Det enda som är lite tråkigt är att det finns en teknisk issue mellan Smoothcoms plattform och Googles plattform som gör att man får inte registrera nya anrop med nya konton från Smoothcom till Google. För att de har kommit upp i den mängden anrop som är tillåtet. Så det är en begränsning där. Ja, så det innebär att ska du sätta upp som arrangör ett event som du vill ha livestream på, så måste du tyvärr be mig eller Jeanette bjuda in våran korrekta mailadress till ert event, så går vi bara in och så trycker vi enable livestream på de mattorna vi vill ha, så funkar det. Men tyvärr kan man inte koppla innan, så vi har ju ett judokonto för förbundets YouTube-kanal som vi delar ut som heter live@judo.se. Som vi har delat ut till klubbar som har blivit livestreama på förbundets kanal. Och det går inte att koppla längre. Eller någonting annat heller. Så nu måste man gå via oss. Ja. Och det har vi löst på alla. Den enda som inte kör, det är väl Södra. De kör sin egen YouTube-kanal. Men annars så kör alla andra på förbundets kanal. Och det har funkat. Vi har löjligt mycket visningar. För att vara svensk judo så... Ja. Är det jättemycket folk som tittar på det här, vilket är väldigt, väldigt roligt. Ja, nej, det ska bli jätteintressant verkligen. Som sagt, ska ni upp till judofestivalen så kommer jag hålla en liten workshop, och ska man till Budo Nord så kommer jag hålla en workshop där nere också. Ja, nej, det är kostnadsfritt på båda ställen. Vi siktar på judofestivalen i vilket fall som helst. Så att, ja. Jeanette, kommer lottningen Go-cup, den körs imorgon eller? Nej, jag gör den på lördag efter invägningen. Ja, för att när det är invägning då väntar man in i det sista, precis som man gjorde i Judo CI, eller? Med lottning. Det är ingen idé att försöka göra innan. Jag tycker inte det är någon idé att lotta till exempel de flytande viktklasserna. De fasta viktklasserna skulle man ju kunna lotta. Ja. Jag håller med där. Flytande är svårt att lotta innan man vet vad de faktiskt väger. Men om vi tänker att du har en tävling som inte har flytande viktklasser och du har fasta klasser, så kan du med fördel göra det här en vecka innan anmälan har stängt. För det är så enkelt att möblera om, då talar man om det väldigt tydligt att nu gör vi en preliminär lottning baserat på det här, och sen justeras den. När vi körde Lindjuda Open i höstas så hade vi ingen invägning alls på grund av coronaläget. Och då satt ju folk och uppdaterade sin vikt ända fram till, så då gjorde jag ju små omlottningar, precis som vi visade här förut, att du flyttar från en grupp till en annan, så lottar de båda klasserna. Så det kunde jag göra från min mobiltelefon. Så när vi körde Lindjuda Open så hade jag ju både Roger Aspelin och Martin Hylander där som äldst. De är ju två personer som gillar att bygga in sig som en liten elektronisk borg på tävlingarna med skärmar och datorer och så här. Så när de kom upp till Lindesberg sa jag till dem att vi skulle leka en liten lek idag som heter Hitta sekretariatet. Och jag hade inte byggt något sekretariat. Jag hade inget,
huvudsekretariat nere på mattan, utan vi hade bara 4 mattsekretariat och ingenting så annat. Så de sprang runt hela dagen och letade? Nej. Eller vadå? Nej, de skrattade och så visade jag min mobiltelefon. Så jag körde hela Lindy Open från min mobiltelefon. Jag var uppe på kontoret 2 gånger och satt vid datorn för att jag var i närheten och att det var enklare att använda mus ibland. Men du kan alltså göra i stort sett allting från en mobiltelefon eller platta. Ja, låter suveränt. Verkligen. Så det är ett otroligt flexibelt system. Sen, och det är inte så svår jobbat och det är mycket mer logiskt än vad vi är vana vid. Ja, nej, det ska bli spännande. Har Patrik några frågor? Nej, jag har inga frågor. Okej. Och Göran har ingenting mer han vill fråga nu? Du, det är bara snurrar i skallen. Du förstår, en stackars ADHD-hjärna att hålla isär det här. Nej, men det kommer allt eftersom. Jag känner mig inte komfortabel alls med systemet i nuläget. Men det vet jag att det kommer bli när man får tränga in i det. Och framförallt när man får sätta sig i det rent praktiskt. Ja, och den här demomiljön finns ju också tillgänglig, så man kan faktiskt gå in och leka i den. Nu byggde jag om den idag så att den matchar hyggligt den så kallade produktionsmiljön där vi kör de riktiga tävlingarna. Så gör man sig till, begär man att bli tävlingsarrangör, då skapar de automatiskt upp ett inloggning till både produktionsmiljön och demomiljön. Okej. Okay. Och då kommer alla åt samma. Det du ser på skärmen här nu är den gemensamma demomiljön som alla smoothcomp-användare som har access till demomiljön kommer åt. Så alla ändringar jag gjorde här idag påverkar alla. Okej. Okay. Hur kommer jag åt? Jag är ju upplagd som tävlingsarrangör. Men hur kommer jag åt demonivån? Då skriver du demo.smoothcomp.com. Ja, okej. Okay. Och så loggar du in med samma konto. Och funkar inte det så mejlar du till support@smoothcomp.com och säger hej, mitt konto funkar inte i demomiljön, så fixar de det. Okay. Och det är kostnadsfritt. Så där kan man göra alla misstag. Det är bättre att göra dem där än att göra dem. Och då kan du köra tävling. Du kan skapa några pooler, så kan du leka med tidsschemat och du kan leka med lottningen. Du kan dra igång scoreboarden. Både den riktiga scoreboard-appen kan du koppla till demomiljön. När man loggar in i den så kan man välja om man ska logga in i smoothcomp.com eller demo. Så man kan testa invägning och hela proceduren. Det enda du inte kan testa är att skapa massa event. Det vill de inte att man gör, utan man använder dem. Skapa nya. Nej. Ja. Utan det finns ett... Jag fick göra det för att jag skulle göra ett test för lag-SM. Så det finns en lagtävling som demo också som jag har byggt i demomiljön. Om man vill testa lagfunktionen. Den är också lite speciell, men den funkar. Ja, spännande. Yes. Men då tackar vi för idag. Tack så mycket. Och för en trevlig kväll. Tack tillsammans. Ja. Och vi ses, Jeanette, på lördag. Ja. Tack så mycket. Tackar. Hej då. Hej då.